Godmorgon internet! Um, om du tittar dig omkring så tror jag inte det är svårt för dig att se hur beroende du är av el. Um, och Jag tänkte vi skulle prata om det idag, för det händer saker nämligen. Jag menar, vi pratar jättemycket om vad som händer med hur vi genererar energi med solceller som bara får bättre och bättre verkningsgrad och blir billigare och billigare och faktiskt på riktigt idag är ett, ett otroligt seriöst alternativ. Um, inte bara på jorden utan kineserna experimenterar ju nu med att skicka upp solkraftverken i rymden. Det verkar vara rätt enkelt, utmaningen är att få ner energin. Man pratar om laser och så vidare, jättespännande utveckling. Vi behöver distribuera den här energin som vi har genererat och skapat. Och då är det ju mycket nu med smarta grids och kanske också att man distribuerar ut tillverkningen av den här regeln Så att alla som har solceller kan bidra tillbaka in i griden. Man pratar om små kärnkraftverk som vi kan använda. En otroligt spännande utveckling runt distributionen, griden, fördelningen av det. Men också att vi behöver lagra och spara den här energin, vilket ju vi till exempel givetvis behöver för elektrifieringen av hela vår fordonspark. Så att här är det mycket utveckling på batterisidan. Både att man krymper batterierna, att man ökar verkningsgraden, att man kan ladda dem snabbare, att de är tåligare och uthålligare, att de kan tillverkas på ett, på ett hållbart och miljövänligt sätt och så vidare. Fantastisk utveckling över hela banan. Ehm. Men sen finns det, det finns en, ett, ett område som vi inte pratar så mycket om men som är extremt närvarande och det är det man skulle kunna kalla för eh, vårt energibehovs motsvarighet till last mile. Alltså det som händer mellan ditt eluttag i hemmet och den prylen som, som du behöver strömförsörja eller, eller ladda. Eh, och Helt ärligt, på laddningsfronten har det inte hänt speciellt mycket idag, alltså de här laddarna vi stoppar i väggen. Det pratas mycket om dem, det pratas om hur de drar energi när de inte laddar, alltså bara av att de sitter i väggen. Det pratas om hur de, hur de alstrar och genererar värme, alltså hur deras, eh, vad ska man säga, effektutnyttjande, verkningsgraden är ganska låg i de här. Det pratas om risker om att de kan börja brinna, också för att de blir varma. Och när vi med existerande komponenter försöker krympa de här och göra dem mindre effektiva och så ökar också riskerna lite grann med dem. Så det kan jag säga direkt, att vara väldigt försiktig med vad du köper för laddare. Men nu har det då börjat hända någonting här på detta och det är, det är jättespännande för det är en gammal, gammal jag ska inte säga teknik, men ett gammalt grundämne eller ett gammalt, en, en gammal, ett gammalt komponentämne för jag kallar det, som heter galliumnitrid som börjar komma till heders igen. Och det här har man alltså använt sedan 90-talet. Själva gallium, det är en spännande metall, den är lite grann som, den är besläktad med aluminium kan man säga, men den smälter redan vid 30 graders temperatur. Så att lägger du, den, lägger du en fast klump gallium i handflatan så smälter den och blir lite grann så här kvicksilveraktigt. Men vad vi vet i alla fall så är den inte skadlig alls på samma sätt. Utan den är, den är till och med ganska, ganska ofarlig. Den kan användas i implantat i kroppen och så vidare. Men om du bearbetar gallium och gör det till galliumnitrid så kan du ersätta silikon med galliumnitrid. Och skillnaden är att en silikonkrets kanske förlorar 3% av, av energin, så förlorar en, en gallium, eller en galliumnitrid, GAN kallas det, en, en GAN, en GAN-komponent, förlorar bara 1%. Du kan göra den mycket, mycket mindre, vilket också bidrar till att du ökar verkningsgraden. Den klarar mycket högre frekvenser utan att bli varm, vilket gör att värmeutvecklingen minskar och igen, effekten ökar och sådär. Och rent konkret då, det här har man vetat om länge. Men nu börjar det liksom bli så pass billigt och så pass tillgängligt att det flyttar ut i komponentkretsar. Eller i konsumentkretsar. Det, det har alltså funnits i ledlampor och i, i laserspelare och sådär tidigare. Men nu ska det då in i våra laddare. Och då har alltså eh, det, eh, det amerikanska företaget Rev Power har släppt en 45-wattsladdare, det är ändå en ganska kraftig laddare, som är tunn som en ustmacka ungefär. Eh, och som då inte ska utveckla någon värme. Och det, det kinesiska företaget Anchor som är väldigt, väldigt högt aktade när det gäller just laddare och, och och batterier och sådär. De har också släppt en, en, en liten laddare nu som är stor som en golfboll ungefär och klarar 30 watt. Den är alltså hälften så stor som den här Apple-laddaren. Den utvecklar mycket mindre värme, den har högre effekt, den har bättre verkningsgrad och den kostar, eh, tror jag, 30 dollar. Alltså 300 spänn. Så att det här börjar på riktigt nu flytta in. Och jag tyckte vi behövde hålla lite koll på det här. För nästa gång du ska köpa en laddare i hemmet så kanske du ska leta efter en gan laddare Jag har inte hittat dem på den svenska marknaden än. Så att vi får sätta lite tryck här på på, på de svenska leverantörerna, återförsäljarna, se till att vi får in lite laddare i Sverige också. För att det här, är, det här är spännande. Och jag som reser mycket, är gisses vad jag skulle gilla att komma ner i, i i storlek och vikt och ja, förutom då hållbarhetsaspekten och sånt. Det här var en sak idag i alla fall. Idag handlar det om laddare. De här grejerna vi stoppar in i väggen. Imorgon handlar det om något helt annat.